Cumpleaños. Yo no ando a cumplir. Tech de bomben. Alltså, är den bänken? Det ligger en Tech 9 i bomben. Okej. Jag har kört Eagle ändå. Vet vi vad det är? Vad fan är han sjuk i huvudet? Fritt kör, se det här med. Jag tror fan han är sjuk i huvudet alltså. Vad har jag aldrig varit med? Sätt i håll bara! Sätt i håll bara! Jag kommer ju dö! Jo! Hallå! Hur många HP? 2 HP! Herregud, jag orkar inte. Sälla dåligt. What the fuck? Jävlar. Alltså Jesus finns på riktigt alltså. Han finns där ute och vakar. Jag kommer dö. Men vem fan missar helt Mike liksom? Jag gråter. Jag ser ingenting.